Hej Skogsforum! Det har varit mycket prat om stora motorsågar nu ett tag. Jag tänkte vi skulle gå lite i andra riktningen. Jag har lånat en sån här elektrisk kedjesåg, Husqvarna 536 LEXP. Jag har aldrig kört batteridriven såg förut, varken stångsåg eller kedjeröjare eller motorsåg. Jag tänkte jag skulle se hur det här funkar, hur det känns. Kan man använda den i skogen när man jobbar? En knapp man sätter på sågen här. Det lyser grönt, den är klar att använda. Och när man trycker på gasen så går den. Och det här kan ju tyckas skönt att det är tyst och skönt, man behöver inte ha hörselskydd. Men det behöver man faktiskt ha för att en sågkedja väsnas väldigt mycket. Det hör man inte i vanliga fall när motorn går på motorsåg, men det här är ganska obehagligt ljud, så att hörselskydd på när man kör batterisåg också. Som vanligt så ska det ju fyllas olja. Och får se hur det fungerar, för att i en vanlig såg så fyller man ju olja när man tankar. Och här får man hitta en annan rutin när man kollar när det är tomt eller inte. Så där ja, batteriet är laddat, fulladdat, oljan är påfylld. Då kör vi! Nu är batteriet slut, första batteriet slut. Och jag har hållit på ungefär en timme och kört här. Har väl karvat ihop 40 bitar blandat med massaved och lite ved. Och när jag tittar på oljetanksfönstret här så finns det faktiskt lite olja kvar. Det går ganska bra att se om det finns kvar eller inte. Så att dags för ett nytt batteri. Vi tankar. Ja, nu är det laddat med nytt batteri. Oljan är påfylld. Nu kör vi en timme till. Jag har ju kört det här med en proffshuggares idé om arbetssätt med en lundfet 55-årings arbetskapacitet. Men det är inga problem att köra slut på konditionen med hjälp av den här sågen i alla fall. Det är helt klart. Lätt och trevligt att jobba med.
det var det slut. Obönhörligen. Nytt batteri. Ja, då var det dags att byta batteri igen. De går ungefär en timme. Jag har kört mycket gran, mycket kvistningsarbete är det idag och då går det åt rätt mycket. Då håller det inte lika länge. Sen nu på slutet körde jag en hel del björk, bara fällde och kapa. Och då räcker det längre. Då kör man slut på oljetanken nästan här. Men jag ska testa ett annat batteri. Det här som jag har haft här. De 3 som jag har kört, de är på 4,2 ampere-timmar. Och tittar man här så passar det väldigt bra i sågen. Den känns väldigt välbalanserad och den är lätt att jobba med, den ligger bra. Men det finns ett större batteri här som är på 9,4 ampere-timmar då. Och det är ju tyngre och det är större, det sticker ut lite mer här. Jag ska känna lite grann hur det känns, men det bör då räcka dubbelt så länge som de andra batterierna. Ja, nu ska jag testa här med det lite större batteriet och känna. Det lär inte bli någon skillnad på sågens prestanda, men det som är intressant är hur balansen och känslan för sågen är. Det är betydligt tyngre. Får lite bakvikt. Jag känner hur det känns att jobba med. Det här är det stora batteriet och 9,4 ampere-timmar. Det är lite tyngre än det andra, men jag tyckte inte det var speciellt obehagligt att köra med det här. Jag kände egentligen ingen skillnad. Jag kan inte säga att jag märkte. Jag tänkte aldrig på det egentligen. Men det håller dubbelt så länge och det är faktiskt en stor fördel för att man drar ur batteriet rätt snabbt när man kör kvistning. Här finns ett ekoläge man kan köra. Det hörs att den inte varvar lika mycket. Jag kan inte påstå att man känner någon egentlig skillnad. Lite när man fäller kanske. Om man kvistar spelar ingen roll. En nackdel som är här tycker jag, det är att efter ett tag så, och när inte man kör med sågen, så stänger den av sig själv. För att spara batteri givetvis. När man startar den igen så startar den inte på ekoläget om man hade det körde på innan, utan måste man trycka en gång extra varje gång. Det kanske är en vanesak, jag vet inte. Jag har inte testat hur stor skillnad det är om batteriet räcker mycket längre. Gör det så är det en vinst, för att jag tycker inte man känner skillnad på effekten när man går kvistar och småkapar som jag har gjort här.
Oj! Ja, nu har jag kört några timmar och känt hur det fungerar att köra batterisåg, och det fungerar faktiskt riktigt bra. Det går ju åt batteri när man kör grankvistning, det är helt klart. Jag har gjort åt ungefär ett batteri per timme som jag har kört, inklusive lite brostling och någon andningspaus. Ska man köra hela dagen så behöver man nog 4,2 ampere-timmars batterier, eller möjligtvis 3 stycken 9,4 ampere-timmar. Men jag har fått upp plåset ordentligt och jag har fått ihop några kubikmeter med både, ja, ved är det väl framförallt, de dimensionerna, lite massaved om man vill sortera ut. Men det var en trevlig bekantskap med den här sågen. Jag tycker att det fungerar bra. Det är lite ovant. Man får komma ihåg att fylla på olja när man byter batteri i princip. Det räcker nästan hela tiden. Den skär bra, går bra att kvista. Fastnar en del skräp i kedjehuset runt drevet, och där det är ganska trångt. Du ser att man kvistar, stamkvistar, klena granar, så blir det mycket grankvist som fastnar där. Till slut blir det för mycket för man petar ur det där. Men ja, det var intressant. Så länge det är klent så går det bra. Fällningen märker man ju att det finns inte mycket kraft jämfört med en 550 eller någon normal motorsåg. Bensinmotor, men för kvistningen och kapning av klent så är det inga problem. Det är inte så.